Subsidiaritetsprövning. Det är alltså en prövning om en fråga är på lägsta möjliga nivå för att uppnå målen och om ingreppet står i proportion till nyttan med att ha en lagstiftning på europeisk nivå. Jag tycker att detta är ett skolboksexempel på när ingreppet i det nationella styrandet är allt för stort och långtgående. Ingreppet är inte bara på nya byggnader utan även för alla befintliga byggnader. Det ska alltså byggas upp ett enormt byråkratiskt register på existerande byggnader och på hur dessa ska renoveras framöver för att nå nollemission senast om 28 år. Om man vill uppnå att minska utsläppen från hela byggsektorn så att alla byggnaders miljöpåverkan är motsvarande noll senast 2050 så borde det finnas bättre sätt. Detta ska uppnås genom att alla byggnader blir vad man kallar nollemissionsbyggnader, vilket alltså är byggnader som under sin livscykel inte tillför utsläpp. Energimyndigheten beskriver nollemissionsbyggnad som en byggnad som under sin livstid kompenserar för den tillförda energi under byggfasen genom att själv tillföra energi. För att detta ska vara realistiskt möjligt så krävs det enligt Energimyndigheten att byggnaden har extremt låg egen energiförbrukning samt att byggnaden på något sätt själv skapar energi. Detta är alltså extremt långtgående åtgärder, särskilt då det inte bara är bostadshus som räknas in utan all bebyggelse och varje byggnad ska åtminstone uppnå nollutsläpp. För att detta ska kunna ske krävs alltså ett utförligt register om alla byggnader och en längre plan för varje befintlig byggnad. Många byggnader kommer behöva renoveras i flera steg för att kunna uppnå de här målen. Eftersom renoveringen av befintlig bebyggelse ska ske efter nationella renoveringsplaner så faller också hela tanken om att göra detta på EU-nivå. Därmed borde proportionalitetsprincipen gått in och sagt att ingreppet från EU är allt för långtgående. Och åtgärderna står inte i proportion till ingreppet. Målet att minska utsläppen kan åtminstone delvis uppnås på ett annat sätt och framförallt på ett bättre sätt. Men då det är vi politiker som ska bedöma om detta står i proportionalitet och subsidiaritet med ingreppet så verkar en majoritet med regeringen i spetsen tycka att denna extrema byråkratisering av hela byggnadssektorn är något positivt. I förslaget till Europaparlamentets och rådets direktiv om byggnaders energiprestanda så står det uttryckligen att nollemissionsbyggnader inte bör släppa ut växthusgaser. Och på ett annat ställe står det att byggnader ska värmas upp utan direkta utsläpp. Frågan är hur alla Sveriges veduppvärmda byggnader då kommer att drabbas. Ett annat mål rör partiklar som kommer ut i luften, vilket givetvis är ett problem om det sker i storstadsområde. Men byggnader i Norrlands inland och i Smålands tätaste skogar drabbas av exakt samma regelverk från EU. Regler som slutligen beslutas av EUs byråkratiälskande politiker. Och kommer de att ta hänsyn till svenska förhållanden och våra traditioner av vedeldade kaminer och kakelugnar? Sverige har också ett stort och rikt kulturarv i våra byggnader. Dessa mycket gamla och fina byggnader ska alltså enligt detta direktiv inom 28 år renoveras till nollemissionshus. Även K-märkta byggnader och andra unika byggnader. Säkert kommer man kanske kunna göra vissa mindre undantag, men erfarenheten är att regeringen sällan utnyttjar den möjligheten och om det gör det så är det mycket sparsamt, till skillnad från andra länder som gärna drar undantagen till sin spets. Om det skulle vara befogat att göra detta på EU-nivå så skulle det givetvis utgå från hela EUs byggnadsbestånd och de sämsta byggnaderna i EU skulle åtgärdas först.
Nu ligger förslaget på att varje land ska åtgärda sina ur energisynpunkt sämsta 15% av byggnaderna. Det betyder att de länder som har bäst utgångspunkt och redan gjort väldigt mycket kommer att straffas. De ska åtgärda lika stor andel av bostadsbeståndet som de länder som har sämst utgångsläge. Det är alltså inte bästa miljönytta som styr. Därmed faller själva poängen med att EU ska ha en övergripande insats. Detta kan varje land göra själv utan den byråkratiska vägen via EU är vår uppfattning. Den extrema byråkrati som kommer att uppstå när alla byggnader ska klassas in i ett energiklasssystem och bedömas från A till G får mig att tänka på den mardrömsbyråkrati som EU tidigare skapat på jordbruksområdet. Man vill nu förstöra byggsektorn med en liknande extrem byråkratisk lösning. Klassningen A till G är dessutom högst varierande mellan olika medlemsländer. Så vad är poängen med ett gemensamt regelverk om inte klassningen är lika? Klass G är alltså de 15 sämsta procenten i varje land. Inte de 15 sämsta i EU. Sveriges byggnader i klass G kan mycket väl motsvara en mycket högre klassning i ett annat land. Ändå ska dessa renoveras. Därmed försvinner hela den eventuella nytta som det skulle kunna finnas med att förslaget hanteras på EU-nivå. Det som däremot kommer att hända är att människor kommer att dra sig för att göra renoveringar när byråkratin får kostnaderna att skena. Vid årsskiftet infördes klimatdeklarationer för nya byggnader och det är givetvis ett sätt att vänja in branschen. Uppdraget att utreda en utvidgning av klimatdeklarationerna och införa gränsvärden är redan skickat till Boverket. Så bråttom har Johan Danielsson och regeringen att få till denna byråkratisering att inte ens invänta den demokratiska hanteringen. Hur regeringen och EU ska få människor att faktiskt genomföra energibesparande renoveringar när dessa blir avsevärt dyrare och byråkratiskt krångliga återstår att se. Vad som däremot är väldigt tydligt när man läser förslaget till direktiv är att det med stor vinning kunde genomförts på nationell nivå. Då hade varje land kunnat använda sina förutsättningar för att minska klimatpåverkan på byggsektorn så att den motsvarar noll 2050. Helt utan den extrema byråkrati som nu tvingas på oss från EU. Avslutningsvis, fru talman, så måste man konstatera att det finns en bred missuppfattning om att subsidiaritetsprövning ska avgöra om en fråga är lämplig på EU-nivå. Så är det inte, utan prövningen är till för att se om det är lägsta möjliga nivå. Och det är för mig väldigt tydligt att det inte är lägsta möjliga nivå. Särskilt inte då varje land ska klassas nationellt. Jag yrkar bifall till reservationen. Tack. Tack för ordförande. Ja, egentligen skulle jag ju vilja fråga hur mycket dyrare det kommer att bli att renovera så småningom när alla de här reglerna ska börja gälla om klassningar och byggnader och lägga upp en plan om man ska förbereda för kommande renoveringssteg och så vidare. Men nu ska vi kanske hålla oss till själva subsidiaritetsprövningen och med den motivering vi nyss hört här från Leif Nysmed så skulle man ju i princip kunna motivera att vad som helst ska ligga på EU-nivå. Men är det verkligen fullständigt omöjligt för den svenska regeringen att fatta beslut om en egen klassning av byggnader från A till G utan den extrema byråkratisering av hela byggsektorn som det här direktivet faktiskt kommer att medföra? Jag har väldigt svårt att se varför det skulle vara så enormt svårt när man tänker på att här ingår väldigt mycket av renoveringsplaner och omklassningar och tillsammans med då ständiga nya uppgraderingar av gränsvärden för att så småningom uppnå målet nollutsläpp från byggnadssektorn. Hade det inte räckt med att bara sätta målet nollutsläpp för byggnader och så hade vi själva i Sverige kunnat komma fram till hur vi skulle komma till nollutsläpp. För om alla länder hade gjort så, så borde vi också komma till nollutsläpp i EU, eller hur? Tack. Tack så mycket. Leif Nysmed, Socialdemokraterna, varsågod.
Tack fru talman. Mikael Eskilandersson ställer fråga om det hade räckt med att göra det här enbart i Sverige. Och visst, vi skulle kunna ha infört ett eget system i bara Sverige. Men vi löser inte problemen och når inte EU:s klimatmål om vi bara gör det här i Sverige. Det finns ju faktiskt en anledning till att vi har ju gått före i Sverige. Vi ligger långt mycket före i Sverige vad det gäller byggnader. Det är ju fler som lyfter upp det och jag lyfte upp det senast vi hade diskussionen om Riksrevisionens utredning om energideklarationer. Att vi har gjort väldigt mycket i Sverige och vi ligger väldigt långt före andra länder. Poängen är ju att vi gör det här tillsammans i EU för att nå de här målen. Och jag tror att det här är ett bra sätt att göra det för att komma till skott med det. Att vi har ju sett också frivillighetens väg kanske inte har varit den bästa för att ha de bästa bostäderna och fastigheterna i EU idag. Vi ser ju idag behovet av naturgas från Ryssland. Det har ju inte varit någon nyhet för några länder att det är riskabelt att vara så beroende av ett land som Ryssland exempelvis. Men vad har man gjort åt det egentligen? Egentligen ingenting. Vi kan se på Italien idag som är riktigt rädda för vad konsekvenserna kan bli. Jag tror, och vi tror från Socialdemokraterna, att det är smart att göra sådana här saker gemensamt i EU. Och det här gör, i och med att vi också kan ha då olika klasser, alltså klasserna heter ju likadant, men det utgår ju från de nationella bestånden. Och jag tror att ha ett exakt likadant klassningsnivå över hela EU så skulle vi inte behöva göra någonting i Sverige. Nej, men då låter vi de sämsta bostäderna i Sverige vara orörda. De behöver ju förbättras också. Jag ser ju många bostadsägare idag som har höga kostnader på grund av uppvärmningskostnader som kunde kunna sjunkit om man ändå haft hjälp med att kunna förbättra det. Jag tror att det här är ett bra förslag som vi kan diskutera vidare sen när vi kommer fram till den punkten. Tack. Tack så mycket. Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack för talman. Ja, som Leif Nysmed kom in på här precis i slutet, liksom att det här med de gemensamma klasserna som heter likadant, men det är ändå helt olika klasser, eller kommer att bli olika klasser, där våra klass G är en annan typ av byggnader än klass G i andra länder, vilket är kanske just det märkliga och mest problematiska med det hela förslaget. Och där undrar man ju varför förslaget då behöver gå på EU-nivå när vi ändå ska ta fram en egen klassning. Då borde ju i så fall varje land ha bara uppdraget att ta fram en plan för hur man ska nå nollutsläpp 2050 och följa den planen. Då borde man ju uppnå precis samma sak utan att man skulle behöva göra den här extrema byråkratiseringen som EU här lägger grund för. Där man menar att man ska klassa precis alla byggnader som finns i landet och där de i sin tur sen ska höjas, där man börjar med de 15% sämsta i varje land istället för att börja med de 15% sämsta i EU, som borde vara en mycket mer rimlig väg att gå om man nu vill göra det på EU-nivå. Sen förstår jag ju målet i grunden och jag har inget emot att man försöker få en byggnadssektorn betydligt mer energieffektiv än vad den är idag, men man behöver ju kanske inte göra det med ett så extremt byråkratiserat system som det som EU lägger grunden för. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Leif Nysmed, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack för frågorna också, Mikael Eskilandersson. Och vi är ju faktiskt inne nu tyvärr och diskuterar sakfrågorna i det här och inte huruvida det här ska vara en delad kompetens eller inte. Och jag tycker fortfarande att det här är en delad kompetens som vi har mellan medlemsstaterna och EU. Och därför anser vi att det inte strider mot subsidiaritetsprincipen. Svårt ord, fortfarande. Men oavsett det, en byråkratisering, det kan ju vara också ett sätt, man kan kalla det för byråkratisering, man kan kalla det också för slutstation eller kontrollstationer för att se att vi faktiskt kommer dit vi strävar. Att enbart sätta ett mål 2050 långt där borta kanske inte gör att vi tar de nödvändiga stegen som vi behöver göra redan här och nu. Det här är ju faktiskt ett steg med uppföljningar för att se att medlemsstaterna tar sitt ansvar och gör det som man åläggs att göra. Så att vi inte blir överraskade 2049. Jaha, ni har inte gjort det här. Nu står vi här. Nu får ni skynda er. Ett år kvar. Det är inte liksom så att allting ska ske senast 2050. Det viktiga i omställningen för klara klimatet, det handlar ju om att ta stora steg redan nu för att kunna komma dit. För att
att bara vänta till 2050 med alltihopa och hoppas att de flesta har gjort sin läxa under resans gång, det kommer inte att rädda klimatet. Och klimatfrågan är en större fråga än nationerna. Så att EU är en bra väg att gå där. Tack, fru talman. Tack så mycket.